Vi har provat av popcorn och ketchup. Det säger jag nej. Det är wow, gott, bosta, bästaste. Jag säger ketchup och gröt, absolut nej. Skitgott. Ostbågar tillsammans med dipp. Fantastiskt. Blä. Underbart, funkar usch. Med popcorn också. Usch. Mm, du gillar inte Tommy Tonne. Nej, nej. Nu ska vi då ta testa. Du får ta hem. Det här är en, som alltså, våra lyssnare har hört av och sagt, det här är asgott. Milkshake med cola. Men grejen är, jag tror inte jag vågar testa det här. Men vänta, här kommer det då. Det ser liksom så här, man ser Coca-Cola lite skummet och sen ser man liksom milkshake som en liten ö liksom som har lagt sig på. Varsågod. Tackar. Jag oj, det har liksom skummat ihop sig här nu. Det ser så vidrigt ut. Hur luktar det? Oj, det nej. Luktar väldigt gott faktiskt. Är det så? Det luktar som den här glassen, Iglo eller vad den heter. Ah, den där. Med två pinnar ja. Så fanns förut. Nu ska vi se. Åh jävlar, Erik. Det här var faktiskt inte dumt. Det här var inte dumt. Nej. Alltså glass och cola. Det var jättebra. Nej, jag vågar inte. Det var skojar du nu? Nej. Du vet själv att jag spyr lätt. Ja. Och det luktar som ja men Iglo Cuba, ja. Cuba Libre typ rom och cola. Jag har inte slänger lite rom i den här. Då är du hemma. Jag skämtar bara, det smakar skitäckligt. Det var riktigt riktigt vid. Du kan inte spy i min påse. Det är min påse. Ja, men och. Det var skitäckligt. Åh, Erik.